här avsnittet presenteras i samarbete med GoE, smarta laddboxar för elbilar. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Vad händer när man tar en fransk folkfavorit från 70-talet och moderniserar den något? Jo, då får man det här, Renault 5. Eller nej, förresten, det är ju så originalet hette. Det här är Renault 5 E-Tech, en helelektrisk kompakt bil som har precis lanserats. Och den ska vi kika på lite närmare. Det finns två olika batterialternativ, antingen 40 eller 52 kilowattimmar. Vi har en räckvidd på upp till 410 kilometer och den kraftfullaste varianten, i alla fall om man ska räkna med basvarianterna, är på upp till 150 hästkrafter. Vi stannar där med faktan för att vi vet att valet av bil är så pass mycket mer än bara siffror och fakta. Det är också väldigt mycket känsla. Och av den anledningen så har vi faktiskt fått en unik möjlighet att kika närmare på just originalet av Renault 5, i alla fall andra generationen. För att kika närmare på den och förstå vad är det som skapar en försäljningssuccé som just Renault 5 i originalutförande var. Och vi kommer även titta lite närmare på några andra nya Renault-modeller för att förstå var är Renault på väg. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om nya Renault 5 E-Tech. Innan vi kikar lite närmare på Renault 5 E-Tech så kan vi kanske backa bandet några år till år 1987 och denna andra generationens Renault 5. Och det måste ändå sägas vid en första anblick att är det här inte en otroligt häftig, cool och för sin tid väldigt modern och innovativ bil? Och det säger jag inte för att bilens ägare, herr Curry, står bakom kameran, utan jag menar faktiskt det. Kika lite närmare på den här bilen och ta in hur en bil såg ut år 87. Och vi har en del innovativa detaljer här också. Vi har det här partiet som är i plast, något som var väldigt innovativt, och vi kommer kika lite mer på bakpartiet, det här sluttande bagageluckan som är då karaktäristisk för just Renault 5. Och bilen är ju ordentligt kompakt, 359 cm tror jag det mäter i längd, så det var en annan typ av kompakta bilar på den tiden. Och som det inte vore nog, i USA så kallades just Renault 5 för Le Car, alltså bilen. Hur kunde det inte blivit en försäljningssuccé? Låt oss kika lite snabbt under huven. Vad har vi här? Jo, vi har en 1,1 liters 46 hästars motor. Och det här är en ungefärlig instegsvariant. Så till alla er som trodde att det här skulle vara en riktig GT Turbo så kommer tyvärr en liten besvikelse här. Hade det varit en GT Turbo så hade vi haft en 1,4 liters motor som producerar, jag tror att ungefär 120 häst. Men då måste man tänka också på vikten. 850 kilo, så det är ändå en väldigt pigg bil, speciellt om man har en, om jag får säga så, riktig GT Turbo. Däremot så kan det kanske nämnas att herr Curry faktiskt har det här som sin projektbil, så han har en ambition att sätta en MC-motor här, och vill ni se det projektet, skriv det jättegärna i kommentarerna så ska jag försöka övertyga honom att vi ska få filma det när det väl är klart, och kanske sätter också lite press på honom. Men det här visar ju också på bredden av Renault 5 i originalutförande. Att det fanns ett väldigt stort, brett, många motoralternativ att välja på. Allt från en väldigt basal instegsvariant till en ganska så sportig variant för sin tid. Och där har vi nog receptet på hur man skapar en försäljningssuccé. Låt oss försöka stänga ner huven och summera det i 4 punkter. Så vad innebär det? Jo, för det första så behöver man en bil som är gärna kompakt, har en ganska så innovativ och häftig design. Nummer 2, man ska ha ett lågt pris, i alla fall i en instegsvariant. Relaterat till det, punkt nummer 3, så ska man nog ha ett brett modellutbud, är väl fel ord, med ett motorutbud i modellen, så flera olika varianter för att tilltala en bredare målgrupp. Och slutligen, nummer 4, så ska man ha lite smart marknadsföring när man lanserar en ny modell. Och där har vi det. Låt oss se hur väl Renault 5 E-Tech här bakom klarar av de här 4 punkterna.
Och så här ser nya Renault 5 E-Tech ut i fronten. Och man måste ändå säga att den är självklart retroinspirerad, för man känner igen många detaljer och designen från ursprungsvarianten. Men man har lyckats väldigt bra med den här moderniseringen. Den ser ju otroligt häftig ut. Speciellt i den här gröna färgen. Då sticker den verkligen ut. Ja, men det är svårt att inte gilla den här bilen, hur den ser ut. Och vi har några detaljer som vi tycker om extra mycket. De här strålkastarna. Och kikar man lite närmare så finns det faktiskt en liten fransk flagga här. Varselljusen, de här fyrkantiga längst ned. Ja, ser också väldigt bra ut. Det finns även en lite rolig detalj. Här har vi en liten display där det står 5 på. Och den lyser upp och visar hur mycket batteriet är laddat. I den första originalversionen, första generationen, då var det här ett luftintag. Och så här ser bilen ut från sidoperspektivet. Den mäter 392 cm i längd. En kompakt bil i dagens mått mätt, men en ganska så stor bil jämfört med originalet. Och här har vi även några intressanta detaljer att visa. Vi har dels en liten trevlig dekal där det står 5 för att just visa att det är en Renault 5. Vi har dessa svarta plastdetaljer runt hjulhusen. Och det är verkligen bilen en lite mer robust känsla. Den känns redan lite tuffare om man kan säga så. Och vid en första anblick så kan man ju tro att det här är en 3-dörrars bil. Men det är bara för att man har lyckats dölja handtaget till bakdörren väldigt väl. Så egentligen så är det en 5-dörrars bil. Men visuellt så känns det som en 3-dörrars. Och här bak kan vi även se den sluttade bagageluckan som är ju då väldigt karaktäristisk just för Renault 5. Och även här har man fått man känner nästan igen direkt att det är kusinen från just Renault 5 som har moderniserats. Ja, då står vi här bak vid bilen och även här ser den faktiskt väldigt bra ut. Ganska så bred, nästan som att man skulle kunna tro att det är en GT Turbo. Och det finns faktiskt en referens till just GT Turbo. Och det kan vi se vid den här baklyktan som också ser väldigt bra ut. Så har vi en liten svart detalj och det ska ju påminna om vänten i originalet i GT Turbo. Vi har även en tydlig 5 här så att man vet att det är en Renault 5 om man inte känner igen den, vilket majoriteten kommer göra. Och kikar vi lite närmare på bagageutrymmet, öppnar lite snabbt, så är det är ett ganska djupt utrymme här och man får plats med hela 326 liter, vilket är faktiskt mer än vissa större konkurrenter. Så även där måste vi säga det är ganska imponerande. Ja, då har det blivit dags för ett räckviddstest och för att hålla den här videon relativt kompakt och koncis så väljer vi att skriva ner alla våra parametrar och vår metodik i videobeskrivningen istället, så kan ni läsa på mer om det där. Och vi sätter igång direkt med själva räckviddstestet i både 80 km i timmen och 120 km i timmen. Hur gick det då med våra räckviddstest? Jo, nu har vi genomfört dem och här är resultaten. I 120 km i timmen fick vi en snittförbrukning på 21,2 kWh per 100 km. Det innebär med ett fullt batteri skulle vi ha en räckvidd på ungefär 245 km. I 80 km i timmen då hade vi en förbrukning på 15,8 kWh per 100 km. Med ett fullt batteri skulle vi få en räckvidd på 330 km. Och vad ska man då tycka om det här resultatet? Jo, det hade ju inte skadat med några kilometer till i räckvidd. Men man får ju ändå utvärdera den här bilen för vad den är. En liten kompakt stadsbil med ett ganska så litet batteri. Men ändå kanske right size, att man kan säga så, för den här typen av bil. Så resultatet är med andra ord godkänt. Man hade kanske velat ha en lite lägre förbrukning och därmed kunde man fått ut lite mer av det här batteriet. Då var det snart dags för en laddpaus och vi tänkte då passa på att presentera vår samarbetspartner till denna video, nämligen det österrikiska laddboxbolaget GoE och mer specifikt en av deras produkter, den portabla laddboxen Gemini Flex, som jag ska ta fram här lite snabbt. Så här ser den ut. Det som är bra med en portabel laddbox, det är att det går att dels ha den hemma uppe på uppfarten, men det går även väldigt bra att ta med sig den till exempel sommarstugan eller när man besöker en vän ute på landet som vi gör just nu. Kommer i 2 varianter, upp till 11 kW eller 22 kW laddning, och man kopplar upp sig enkelt i det här röda CE-uttaget 3-fas
Så här ser den andra änden ut av det. Har man inte det, då finns det faktiskt adaptrar att köpa till så att man kan koppla upp sig mot ett sån här blått campinguttag eller en vanlig stickkontakt. Hur bra som helst. Och det här är mer än bara en laddbox. Det finns en massa smarta funktioner, men mer om det senare i videon. Välkomna in här till interiören i nya Renault 5 E-Tech. Och det är en väldigt trevlig interiör vi möter av. Väldigt trevliga materialval faktiskt. Både här på dörrpanelen och här framför passagerare med de här snygga stygnen. Och allt känns väldigt välbyggt också. Så när jag försöker rycka lite i centerkonsolen så sitter allting verkligen väldigt fast och hårt. Och inga knakande ljud. Så redan där väldigt bra. Framför mig har jag en digital display som visar det allra viktigaste. Vi har hastigheten tydligt utskriven. Vi har vår räckvidd, vilket körläge vi är i, hur många procent batteri vi har kvar. Så allt det viktigaste finns där. Även att få kartan precis framför sig. Så på så sätt mycket bra. Till höger har vi infotainment-skärmen som återigen väldigt snygg UX. Systemet är responsivt och det som är väldigt bra med just det här systemet det är att vi har det är byggt på Android Auto, vilket innebär att vi har Google Maps som en egen app som gör det väldigt enkelt att navigera och även förvärmningen sker just via de här Google Mapsen. Och här kan vi även se att systemet är ju väldigt responsivt och bra. Det som är ännu bättre det är att vi har fysiska knappar här precis under infotainment-skärmen för att justera det som är allra viktigast kring klimat, det vill säga höja och sänka temperaturen, ändra fläkthastighet och liknande. Vänder vi blicken till ratten, den kunde faktiskt vara ännu mer kompakt i den här kompakta bilen, men den har i alla fall en platt botten så den känns nästan lite sportig. Här har vi också en knapp där det står Multisense. Utifrån den väljer vi vilket körläge vi vill vara i. Och bakom ratten, där har vi på Renault-vis 3 stycken spakar, vilket är egentligen 1 eller 2 för mycket. Och bland annat här den högst upp, det är den för att välja körläge eller om vi ska köra framåt eller bakåt eller vara i neutral. Värt att nämna att det finns 2 lägen för att köra framåt, antingen med lite hårdare regenerering av bromsningen eller inte. Centerkonsolen, här har vi lite plats för induktiv laddning av en mobiltelefon. Vi har lite förvaringsutrymme så det känns väl genomtänkt och väldigt bra på det sättet. Och här är det värt att nämna att ett viktigt tillval, det går även att välja en baguettehållare här och det tror jag nästan varje fransos kommer att göra. Slutligen några ord om sätena. De är ganska så skålade. Så att jag sitter här som i en ganska så sportig bil. Väldigt trevlig känsla måste jag säga i den här Renault 5. Så att bara positivt skulle jag säga. Det är inte för hårt bara för att det är skålat och sportigt. Så det känns faktiskt väldigt bra. Så på det stora hela, nästan ordet imponerande är rätt val här. Det är inget dåligt man kan säga här om interiören i nya Renault 5 E-Tech. Ja, då är det säkert väldigt många som undrar, får man plats i baksätet här i bilen? Och ja, det gör man om man är 1,77 cm lång som jag är. För då har man faktiskt lite utrymme kvar här för benen. Lite utrymme här kvar för huvudet. Så kanske jag ska göra, så kan ni se hur mycket plats det är kvar. Och även för fötterna har jag plats. Så att jag sitter bekvämt här även med en sträckt rygg. Så absolut inget att klaga på. Dörrpanelen, mycket svart hårdplast. Men det är nästan det man får räkna med här i en sån här liten kompakt instegsbil. Ja, som tidigare nämnt så är Gemini Flex mer än bara en portabel laddbox. Den har ju en massa smarta funktioner. Och det går att koppla upp sig antingen via Wi-Fi eller i 2.0-varianten så finns det faktiskt ett inbyggt SIM-kort. Och självklart finns det en tillhörande app där man kan just styra alla dessa smarta funktioner. Och vi har bland annat möjligheten att ställa in laddeffekten, vi kan schemalägga laddningen, vi kan sätta timprisgränser för att verkligen optimera för det lägsta elpriset, exempelvis under natten, och mycket, mycket mer går att ställa in via appen som kommer här med laddboxen. Det går även det finns en integration med bland annat Tibber, och är det så att man vill ladda via solenergi eller med hjälp av solenergi så går det också väldigt bra.
Och sist men inte minst, den tyska biltidningen Autobild har faktiskt gjort ett stort laddboxtest där just Gemini Flex blev en testvinnare. En riktigt bra kvalitetsstämpel. Och vi kommer att lägga en länk i beskrivningen här till videon till just Gemini Flex ifall ni vill läsa på lite mer om den. Då står vi här och laddar och då kan vi passa på att berätta just lite mer om laddningen. Vi har AC-laddning upp till 11 kW och snabbladdning på upp till 100 kW. Vi har då snabbladdat ett antal gånger under de här dagarna och vi kommer upp i en hastighet på lite drygt 80 kW som mest. Och vi har haft olika batteriprocent så vi kommer inte riktigt upp helt i den utlovade hastigheten. Enligt Renault själva så ska 15-80% ta lite drygt 30 minuter. Och ja, det går ändå hyfsat fort här även om vi inte kommer upp helt i 100 kW. Det är ju ändå ett hyfsat litet batteri. Några andra saker som är värda att nämna. Vi har dels värmepump i alla varianter som kommer till Sverige. Väldigt bra för oss här i Norden. Och även Vehicle to Load. Hur är då körupplevelsen i den här kompakta retro-elbilen? Och låt oss börja med den punkten som jag antar några kommer ställa sig frågan om. Räcker 150 hästkrafter? Och det korta svaret är ja, det gör det. För ändamålet, vilket är för en liten stadsbil som man ibland tar på lite längre turer. Då känns det faktiskt tillräckligt pigg, även med sina 0-100 på 7,9 sekunder. Hade man önskat 70 hästkrafter till? Ja, personligen ser jag ja på den frågan. Och då får man nog vända sig till kusinen Alpine A290 som har just 70 hästkrafter till. Och körkomforten då? Ja, den är faktiskt förvånansvärt bra. Om vi börjar med ljudisoleringen. Den är väldigt bra. Även i högre hastigheter, som exempelvis motorvägshastigheter. Då är det bättre än vad man kunde förvänta sig av en liten kompakt bil. Så mycket bra jobbat där. Dämpningen är välbalanserad. Inte för hård och inte för mjuk och fladdrig. Det här är en perfekt stadsbil. Den är dels kompakt i sin form. Den har en väldigt liten svängradie och så har den en del smarta parkeringshjälpmedel. Men den är ändå, trots sina 150 hästkrafter, ändå väldigt rolig att köra så här på landsvägar som vi gör just nu. Så för att summera det är kanske inte så konstigt att just Renault 5 E-Tech blev utsedd till årets bil 2025. Vi måste även bara få med en kort reflektion om Renault och det senaste modellen. För vi blev faktiskt bjudna till ett event med Renault där vi bland annat fick provköra just den här Renault 5 E-Tech. Men även två andra modeller, nämligen Renault Rafale och Renault Scenic E-Tech. Och innan vi går vidare med en kort beskrivning av dessa två så måste vi ändå säga att Renault har imponerat på oss. De har genomgått en transformation med ett stort T och verkligen lyckats få till sin exteriördesign, interiördesign och även den generella kvalitetskänslan inne i bilen. Så vi är väldigt imponerade. Om man kikar lite närmare på de här två modellerna då, Rafale och en lite sportigare coupé-SUV, mellanstor, fyrhjulsdrift, fyrhjulsstyrning, 300 hästkrafter. Ja, men den ser ju väldigt sportig och häftig ut. Och den är rätt så rolig att köra med så länge elen räcker till. Sedan blir det kanske lite klent. Men har man batteriet laddat, ja men då är det faktiskt en väldigt rolig bil att köra som ser väldigt bra ut både på utsidan och insidan. Sen har vi den andra bilen som vi fick provköra lite snabbt. Scenic E-Tech. Och det är en mellanstor crossover elbil. Kändes väldigt trevlig. Ja, det var lite, vad ska man säga, ett steg nedåt jämfört med Rafale då, som ska vara top of the line varianten. Det kändes fortfarande väldigt bra rent interiörmässigt, både materialen och kvaliteten och så. Körningen, ja, som man kan förvänta sig av en mellanstor crossover elbil. Väldigt lik i körstil och känsla och generell upplevelse som vi hade när vi körde Megane E-Tech för ett tag sedan här på kanalen. Kika gärna på den recensionen. Så överlag väldigt goda intryck av Renault som bilmärke och deras nya modeller. Och jag tror att de definitivt kommer skapa en hel del extra konkurrens ute där på marknaden. Så håll gärna utkik på Renault.
Hur var det då med vår checklista om en bil blir en försäljningssuccé och hur presterar Renault 5 E-Tech? Jag tror att vi kan checka några av boxarna redan. Så till exempelvis en kompakt design, innovativ design, även om den är lite retro, det kan vi definitivt säga check på i det här fallet. Vi kan även säga check på punkten som var att ha ett brett modellutbud eller motorutbud. Speciellt om vi räknar med varianterna som finns hos Alpine A290 och även specialvarianterna från just Renault 5 E-Tech som är supersportiga. Då kan vi säga check på den punkten. Smart marknadsföring då? Jo, att bli årets bil är ju nu ett bra sätt att marknadsföra sig på. Men man har valt att lansera Renault 5 E-Tech på Spotify och det är ganska så annorlunda och innovativt. Så ett annat sätt att presentera en bil. Så vi säger nog check på den punkten också. Och då har vi bara en punkt kvar och det är pris. Ett lågt instegspris. Och det har vi här. 349 000 kronor för basvarianten. Det får verkligen ses som ett konkurrenskraftigt listpris jämfört med konkurrenterna. Så vi kan egentligen säga att Renault 5 E-Tech tickar alla boxar på vår lista om en bil blir en försäljningssuccé. Med andra ord, räkna med att se ett bra antal sådana här bilar ute på vägarna i en snar framtid.